Vi ska byta ämne. Vi ska prata om psykisk ohälsa nu. Ja, för det är nämligen så att på 10 år så har ju barn och unga med psykiatriska diagnoser fördubblats. Och då är det viktigare än någonsin att tala om vad familjer kan få för hjälp och ja, vilka verktyg man kan ha för att stötta barn och unga med psykisk ohälsa. Vi säger Siri Strand, välkommen till Siri Strand och Emma Vestas Rudin från Pillerpodden. Tack. Kul att ni är här. Välkomna Tack. Tillbaka. Kul att vara här. Ja. Är det ett bra tillfälle nu under höstloven att snacka om de här grejerna, tycker ni? Det är ju det bästa tillfället egentligen. Ja. När man har chansen att vara samlad och samla hela familjen och ja, vara ledig och kunna ha tid att fånga upp det här. Också. Mm. För er som inte känner till er, så vi ska ju strax prata om liksom era bästa tips till att få verktygen att prata om psykisk ohälsa. Men hur har ni kommit fram till de här råden? Vi har jobbat under 4 års tid med det vi kallar erfarenhetsbaserad kunskap. Dels har vi själva mått dåligt i övre tonåren och sen så har vi via media, via föreläsningar kunnat samla in erfarenheter från tusentals andra ungdomar, men också från deras föräldrar. Och därifrån har vi börjat dra slutsatser som är konkreta, för det vi såg är att det är så otroligt abstrakt med psykisk ohälsa och vi behöver konkreta tips och råd att hålla oss i, och det är det som vi har jobbat med att kartlägga i 4 års tid. Mm. Ja, men ska vi gå igenom era tips då? Vi börjar med det första. Håll i rutiner. Exakt. Det som vi märker är, eller det som försvinner när man mår dåligt är ofta kontinuiteten. Det är att ha fasta rutiner, att kanske gå till skolan varje dag, att tappa de här basala rutinerna helt enkelt. Mm. Och det är det vi märker att unga vill ha. Så mycket som möjligt när man mår dåligt. Man slutar träna, man slutar käka. Ja, men exakt. Mm. Och att då på loven också försöka vara ledig från skolan. Att inte ha skolan bara som kontinuitet, utan att faktiskt försöka hitta någon annan. Det kan vara att plocka ur diskmaskinen varje dag eller att äta en god frukost varje dag. Det behöver inte vara stora saker, men att hålla i någonting. Att hänga upp liksom ryggsäcken på något. Hur kan man tänka då för att få en struktur på vardagen då? Det kanske inte är helt enkelt. Nej, det är klart att det inte är enkelt, och det beror ju på, alltså lider man av psykisk ohälsa så vet man ju kanske inte heller hur man vet inte hur varje dag kommer att se ut. Men då tycker jag att det är extra viktigt att vara öppen och att vara öppen med familjen att nu är det så här, vi kanske kan försöka anpassa oss, men att inte heller bli isolerad utan att faktiskt våga hänga med på saker också. Tillsammans kanske hitta någon lösning allihopa. Exakt. Mm. Ska vi gå vidare till nästa punkt då? Sociala medier. Ja, det som vi ville ta upp lite mer specifikt var att på lovet social mediestäda, som vi kallar det. Och unga är generellt väldigt bra på det här, ska vi säga. Men att rensa ut konton som man inte mår bra av, mycket av det här jämförande vi har på social media. Men också, det finns ju saker som uppkommer på social media som föräldrar måste vara medvetna om också. Som föräldrar att då prata med unga, vad är på social media, vilka är riskerna? Nätmobbing är ju jättestort. Så att som vuxen prata kring social media, men som ung så är det ett väldigt bra tips att passa på att social media städa. Gud vad jag kände att jag ska göra det nu. Mm. Jag bara gå igenom i flödet då och ta bort sånt som det kan ju skapa så mycket stress. Det här med att man ser konton och folk är så perfekta. Gud, eller? Det är ju sånt enkelt sätt att bara ta bort dem. Liksom. Bra tips. Bra. Tredje punkten då, prata med vänner. Ja, alltså ungdomar är generellt sett väldigt, väldigt bra på att prata med sina vänner. De är nästan för bra på att prata med sina vänner och prata kanske desto mindre med vuxna. Så vi har sett att det är jättebra, man ska prata så mycket som möjligt om psykisk ohälsa. Helst så ska man ju prata med en vuxen. Men jättebra tips är också att prata om att prata om det. Att prata om, för att det är väldigt lätt att säga att vi måste prata om det. Men hur ska man då prata om det? Och att prata om hur man pratar om ångest. Ska vi använda ångest, ordet ångest, eller ska vi använda något annat ord? Vad triggar dig? Vad är lättast för dig? Hur ska vi tillsammans komma på ett vokabulär kring psykisk ohälsa? Det här med att man känner att det här är svårt att hitta någon vuxen i sin närhet. Mm. Vad rekommenderar ni då? Är det kuratorn på skolan eller... Alltså vi brukar prata om ett nätverk. Det handlar egentligen inte om riktigt vem det är, utan man måste hitta ungefär helst 3 vuxna personer man har förtroende för. Mm. Det kan vara en kurator på skolan, det kan vara en lärare, det kan vara en kompis, förälder. För många unga är ju väldigt rädda för att prata med just föräldern när man tänker att man ska prata med någon vuxen. Så det kan vara bra att öva och prata på någon annan vuxen, även om vårdnadshavare är ju
önskvärt. Men det viktiga är att inte bara prata med sina kompisar utan också prata med någon vuxen. För det är vuxna som ska ta ansvar i den här situationen. Och få in det perspektivet då naturligtvis. Absolut. Men det här med att prata, det kräver ju också att man är bra på att lyssna. Och det är nästa punkt. Precis. Vuxna, när man ska prata med sitt barn då eventuellt som mår dåligt, vill ju såklart lösa situationen. Det är ju väldigt frustrerande. Men det vi ser är att man kanske blir lite för lösningsfokuserad. Det unga efterfrågar är, vår erfarenhet är att vuxna ska lyssna. Alltså istället för att när man väl sitter där och öppnat upp sig, istället för att det direkt vara så här, men vad ska vi göra nu? Hur ska vi lägga upp skolarbetet? Att faktiskt våga stanna kvar och lyssna som vuxen är någonting som är väldigt, väldigt efterfrågat. Sen om tid finns så kan man ju som vuxen göra upp en plan eller som föräldrar, men då inte när barnet är där kanske, men då kan man göra upp den här mer lösa planen och lösa är ju, då menar vi professionen, alltså hur ska vi ta till profession, kan vi boka in ett möte med skolan och så vidare. Men det kanske då är bättre att inte göra tillsammans med sitt barn. Men precis. Absolut, absolut. Att vi, precis, att som vuxen ta sitt ansvar på sitt håll och förmedla ansvaret gentemot den unga. Vi ska hinna med den sista punkten också som handlar om öppenhet. Ja, alltså det är ju liksom det grundläggande tipset för allt egentligen. För att alla kan inte vara bra på allt och vissa tycker att det är läskigt att prata om psykisk ohälsa. Och det är inte konstigt att man tycker det eftersom att det har varit så tabubelagt så länge. Men att visa att man är öppen kring de här frågorna är liksom... Vi ser liksom att precis. Öppenhet är ju det som föder samtal. Och frågan som vi får väldigt mycket från vuxna är, hur drar jag ur mitt barn att hem mår dåligt? Då är det väldigt viktigt att, är jag öppen kring att de här sakerna finns, då är det i alla fall mig. Då ökar chanserna för att det är mig barnet kommer till och pratar. Om man gläntar på den dörren. Liksom. Exakt. Jag tänker också att de här tre sista punkterna hänger ihop. Prata, då måste man ha någon som lyssnar och... för att någon ska lyssna. Och sen öppenhet hör ju ihop med det här. Liksom. Verkligen. Ja, många jättebra tips. Håll i rutiner, sociala medier, prata med vänner, lyssna och öppenhet. Stort tack till er båda två för att ni kom hit. Emma och Siri från Pillerpodden. Fortsätt prata, fortsätt dialogen där hemma.